Välkomna till Bernt-journalen. Jag är Bernt och det här kommer att handla om Kiss och allting som har med Kiss att göra. Och framförallt som har ägt rum den gångna veckan. Och det har varit en tung vecka, precis som vanligt. Och vi backar tills igår. Då grabbarna i Kiss och Monique Frehley fick ta emot den åtråvärda utmärkelsen Kennedy Center Honors. Och det här skedde faktiskt i Vita huset, hör och häpna. Och vi tar helt enkelt och tittar på hur utdelningen gick till. And the members of the incredible rock band Kiss, Paul Stanley, Gene Simmons, Peter Criss, and Ace Frehley, who now is resting in peace and his beautiful daughter is here to accept the award. Thank you very much. Thank you for being here. Thank you. That's great. Who would have guessed? That's pretty good stuff, huh? Let me turn that around. Thank you. That's great. My friend for a long time. Thank you, Mr. That's good. President. Thank you very much. My friend for a long time. Okay, that's good. Thank you, Mr. President. Thank you very much. It's an honor. And I think your father would be very happy to have you wear this, okay? Thank you very much. He's a great guy. Thank you very much. Those are great people. In a few moments, we will be presenting these stars with their Kennedy Center Honors medallions, which were redesigned this year with the help of the fantastic team at Tiffany and Company. And I want to congratulate them. They have done a fantastic job. They're wonderful people. I know them very well because they're right next to Trump Tower. I've lived with them for many years. And they really have done a great job. So I want to thank Tiffany. Thank you very much. I kväll, söndag, så kommer det att vara en gala. Den ska sändas någonstans. Jag har inte riktigt lista ut var. Men CBS i USA kommer att sända det här i sin helhet i efterhand. Det vet vi. Och vi går vidare till Ace Frehley och John Five. Men vi tar väl Frehley först. Ett bolag som heter Church of Vinyl, ett tyskt bolag, har gjort en exklusiv pop-up utgåva utav plattan Trouble Walking. Kontraktet skrevs i juli med Frehley, så att de här 999 exemplaren som finns i en uppsjö utav färger kommer väl gå åt i ett nafs, precis som vanligt med allting som har med Kiss att göra. Och sen samtidigt så har gitarristen John Five, vän till bandet, öppnat upp sig i tidningen Ultimate Guitar och avslöjat där att Ace hade balansproblem under hela sin karriär. Något som man nog ironiskt skämtar om med just titeln Trouble Walking. John Five berättade också att tanken var att han skulle gästa den kommande Origins Volume 3. Ett samarbete som vi tyvärr aldrig kommer få höra i så fall. Från sorg till Vinnie Vincent. Han utlovar en julrelease och det handlar om en enkel CD-skiva. Handskriven, numrerad i 500 exemplar. Och nu kommer vi till The Twist. Priset är $300 styck för den här plattan. Och Vinnie, han hävdar i sin release att han öppnar sitt bankvalv. Men att skivorna kommer skickas först när alla 500 är sålda. För att stoppa piratkopiering eller en exklusiv julklapp eller dyr chansning. Vad vet jag. Vinnie, fan. Gene Simmons igen. Han dök oväntat upp i Vita husets pressrum här om veckan
Agendan var musicians rights och då tog han tillfället i akt att hålla hov med presskåren. Så att vi säger så här, rulla bandet. Tomorrow, our little band that wears more makeup and higher heels than you ever wore are receiving the Kennedy Center honors. Proud to be one of the few. See? And then there's a day off, and then the day after, I'll be pointing my finger at both Republicans and Democrats who are senators who are joining to hear me talk about the American Music Fairness Act that needs to be passed because your favorite artists, Elvis Presley, Frank Sinatra, and quite a few others, were never paid a single cent when you heard their voices on the radio. Nothing. They were never paid for their performance on the radio, even though radio yearly was making almost $14 billion. In America, if you work hard, you should get paid. And I'd like to announce that I'm running for, no. But that is a fact that's been around for forever. And sadly, this injustice has been ongoing without anybody paying attention to it. It doesn't affect us as much because we make a living. Förra veckan, då var vi duktiga och visade en unboxing på vad vi trodde var Alive med Gene och Paul. Jag varit väl lite överraskad, men sånt händer. Så att jag tänkte, vi försöker igen och titta djupt ner i Alive-lådan, som för övrigt håller på att skickas ut till er alla i Europa som har köpt boxen via Kiss Onlines Tysklands sajt. Vi kan då räkna med att nästa helg, då sitter ni där med näsan i den boxen istället. Men hur som helst, vi tittar på vad Gene och Paul kommer fram till. This is the 50th anniversary Kiss Alive box set. Look at that cover. Look at the back cover. Come on. It's like Christmas. Oh, look at that. This is Peter's original drumhead artwork. If I'm not mistaken, I think we put glue on and then hand patted the glitter. Yeah, it's glitter on rubber cement. That's the original. It's got to be 50 years old. And this you can put on your turntable. Now we get to the really good stuff, okay? This is Kiss Alive as we first got it. It's got all the stuff that you'd expect. It is, in fact, as it originally was. And it sounds friggin' awesome. Now, by the way, we had yet to get a gold record at this point. This was our fourth release. The first three records did okay. Somebody, may have been our manager, Bill Coyne, said, hey, make this much more of a souvenir of the concert. You should write individual notes to the fans like you were handing it to them. So we did. We all went to a different... These are the actual pieces of paper and our handwriting that did that. Yeah. Let's talk about bootlegs, okay? Everybody knows what's out there and everybody thinks everything is out there that could be out there. The answer is no. Ja, och vad har hänt här hemma då? Ja, dels har det ju varit igår en otrolig succé med Glickman and Marks och Alex Bergdahl och Robert Knights otroliga evenemang kring The Elder. Men vi spar det till nästa vecka, tror jag.
Men för er som inte var där kan jag ju tipsa om den podden som vi släppte ut i fredags, både med Alex Bergdahl och Robert Mind, där de får berätta allt om 1981 och det äldre. Och de har ju grävt ner sig, framförallt Bergdahl, i hemliga dokument, och frågan är väl egentligen om det äldre är ett missförstått mästerverk eller ett snedsteg. You decide. Och sen andra saker vi gör i Let Me Know-podden är att vi har en julkalender som vi har sänt varje dag klockan 8 från den 1 december och fram till julafton. Och idag så den 7 så handlar det tydligen om samlandet. Men iväg och titta, vet jag. Ja, och sen så har vi den här återkommande punkten som heter Berns heta vax. Och den här veckan så fanns det varken hett eller vax, därför att skivbolagen har bestämt sig för att inför jul då ger man inte ut några skivor alls. Vilket är märkligt, kan jag tycka, för det är väl nu man vill köpa skivor och ge bort till sina nära och kära. Men vad vet jag? Annat var det förr. Och då är det helt enkelt som så här. Det var allt för idag. Slut för idag. Vi syns igen nästa söndag, hoppas jag.